Kära tittare och lyssnare, Kåkon här tillbaka. Jag står här med Christian Fimpen Magnusson. Christian, först och främst, stort grattis till segern över Panten. Tack, tack. Min analys om matchen var, det var himla frejdigt spel framåt, mycket fantasifullt och så vidare. Håller med mig? Ja, definitivt. Det var, nej, det såg ut som alla hade kul ute. Ja, så faktiskt, så var det. Och ska vi vara ärliga, det var aldrig något snack om saken. Nej, det tycker jag inte. Så fort de gjorde 1-0 kändes som att vi tryckte till lite mer och så gjorde vi 2 snabba. Både som publik och hockeyspelare måste man säga att det är en underbar vecka. Vi går in i derby borta mot Kallinge på onsdag. Fyller 10 år på fredag med match mot Mörrum och sen söndag Kristianstad borta. Det kan inte bli så mycket bättre. Nej, det är bra sammanfattat. Det ska bli jäkligt kul. Du Christian, Kallinge på onsdag här. Vi har lite revansch och utfordrar efter förlusten senast här hemma. Där jag tycker ändå att vi förde matchen och hade chanser så vi skulle kunna vunnit matchen. Håller med mig? Ja, men så är det ju. Alltså, tredje perioden känns det som att vi har pucken i stort sett hela tiden. Men får inte in pucken. Så nej, vi har revansch. Vi ska ta dem nu. Om vi åker skridsko gå in i varje detalj som vi ska, då skulle det vara rätt hygglig chans till revanschen då. Ja, det tycker jag. Definitivt. Då åker vi dit och gör det, Christian. Jag vill hjälpa åt allihopa. Du önskar dig och laget stort lycka till. Och glöm inte, you never walk alone för. Det är vi som är KK.